Hej allihopa. Idag är jag på Götskärs badplats och jag har jagat fatt i en stackars brännmanet. De har gett sig ifrån trakten här uppenbarligen för det har skassat på lite igen i några dagar. Syftet med dagens test är att se om det är skillnad på äldre versionen av Safe Sea, de blåa flaskorna som är 3 år gamla, kontra den nya, allra nyaste. Och skälet till att jag vill kolla det beror på att på Uddevalla Swimrun i lördags så blev förvånansvärt många brända på sista simsträckan. Det var då precis på gränsen för vad Safe Sea ska funka, därför att fabrikanten säger 80 minuters simtur och de flesta simmar den här sträckan efter 80 minuter. Dessutom var det exceptionellt för att det var alltså regn under löpningen, vilket gör att ämnena i Safe Sea sköljdes av kroppen. Om man bara svettas så stannar ju det mesta kvar. Så att det jag gör nu är för att se vad är det som kan tänkas ha gått snett om nu någonting gick snett. Så på halva handen har jag satt det nya medlet och det är alltså högra delen av handen och på andra halvan har jag satt det blåa medlet. Här har vi en stackars brännmanet som kanske inte verkar jättekurant, men han rör på sig om det nu är en han. Vi har lite kompisar här i form av de här krusbergsformade otroligt vackra små maneterna, men de verkar tämligen röda. Vad jag nu kommer börja med är en kort exponering, för det är det som det vanligtvis handlar om när man är ute och simmar. Då så. Allt är lika otäckt det här. Och där touchade jag. Jag hade en tråd med mig bitvis upp, men den släppte. Och det känns ingenting, ärligt talat. Ska se om vi kan få den till att vända på sig, för den har ju inte så mycket trådar. Tut, flytt på dig. Den är ganska illa medfaren kan man säga. Nu har jag legat och skvalpat för bryggkanten. Vänd på den nu då. Så! Då tar vi lite längre, för nu har vi trådar lediga här, ser vi. Så nu stryker jag trådarna här över handen. Igen och igen. Och det känns fortfarande ingenting. Ja, det här är mystiskt. Jag hoppas kunna kommentera detta på något sätt framöver. Om jag kan lura ut vad som händer mer på Uddevalla Swimrun. Utöver det att det var en extrem situation. Swimruns är ju extrema situationer. Därför att det slits enormt mycket på skinnet. Man drar ner och upp våtdräkten. Man springer, man svettas något alldeles kopiöst. Och det säger också fabrikanten att vid kraftig svettning så ska man föra på mer. Men vad man kan tänka på vid en swimrun då, det är ju kanske det att okej, jag har kanske inte nytta hela vägen, men jag har i alla fall nytta i början, så man slipper ju alltså ha, blir man bränd i början så klarar man sig, man slipper ha det mentala med sig hela resan så att säga. Vad som var väldigt speciellt i Uddevalla swimrun i år 2017, det var ju det att ha otroligt mycket små gula brännmaneter. Och skälet till det tror jag är att det var frånlandsvind i väldigt många dagar. Och det innebär att det varma ytvattnet, som maneterna inte tycker om, de tycker alltså inte om varmvatten. Det varma ytvattnet, det gav sig iväg. Och in då sugs kallvatten ifrån de djupa delarna av fjorden. Och med detta vatten så följer brännmaneterna helt enkelt. Och som sen dessutom hände, det var ju det att det regnade. Och jag gissar att regnet har en avkylande inverkan. Så det var ju gula maneter i omlopp redan innan regnet kom. Men på sista simsträckan så var det exceptionellt mycket små gula brännmaneter. Och vad jag tror har hänt då är att regnet har kylt ner vattnet. Vilket innebär att maneterna som kanske är en bit ner försöker kyla. Glider ännu högre upp. För att de tycker att det är helt okej att ligga i jämn höjd med simmar helt enkelt. Sen så var det ju många av simmarna som träffades av oändlig massa brännmaneter. En kille sa typ
20-30 brännmaneter i ansiktet. Och jag vet vid tester jag gjort när jag hållit handen nere länge att när jag kommer upp i bortemot 45 sekunder, då börjar det sticka i handen. Jag känner alltså en irritation, men jag får aldrig den här sanslöst kraftiga reaktionen som man får när man blir bränd på riktigt. Det vill säga, jag får ingen rodnad och jag får inte jätteont. Jag uppskattar att det kanske 10-20% under en långvarig exponering. Och det är klart att på sån här swimrun med så fruktansvärt mycket maneter på ett känsligt hudområde, det kanske var det som hände. Jag kör en vända till här med ovansidan av handen för att se. För där har jag exakt koll på vad som är gammalt och vad som är nytt i form av manetmedel. Så nu gnuggar jag mig här mot tentaklarna. Och jag känner faktiskt inte ett sabla skit. Varken med nya eller med gamla. Jag provar en gång till. Jag ser om jag kan hitta lite längre trådar här. Här är det mer trådar. Märkligt. Jag återkommer med fler kommentarer kring det här framöver. Hej då!